säreget parti är nu på frammarsch i vårt land. Med förra seklets extremism har de ett nära band. Nu sitter de i finrummet med påklistrad fasad och hoppas att vi inte ska förstå deras charad. Visar upp en folklig och välvårdad profil. För ska man sprida hat så ska man göra det med stil. Och sitter man i riksdagen så står det i ens makt att över hela landet kunna sprida sitt förakt. I motsats till de andra så kör de med raka rör och helst ut av järn så att det verkligen berör. De propagerar flitigt och de håller starka tal som allt för ofta faller inom ramen för förtal. Visst får det konsekvenser, men de har en strategi. De plockar fram martyrrocken och klär sig däruti och skyller på sin omognad och annat hittepå. Det hände för så länge sedan, de mådde dåligt då. En ideologi som ej hör hemma i vår tid. Mot myckenhet och allas lika värde tar de strid. Lägg där till lite trångsynthet och generös med hat. Och se, där har du bilden av en Sverigedemokrat. Lägg där till lite trångsynthet och generös med hat. Och se, där har du bilden av en Sverigedemokrat.